storm, and I fell heavy into your arms. These days of dust on which we know will blow away with this new sun. Jens, varsågod Laila. Ja, Jens. Ja. Det här var ju totalt rätt låtval. Du har ju sånt här härligt rasp i rösten som jag älskar. Och det känns faktiskt som att du är den enda i den här tävlingen i år som har just den här rockiga, raspiga, härliga rösten. Så att du valde rätt låt, och det kommer vara väldigt viktigt för dig i den här tävlingen att fortsätta välja rätt låt. För det är det som kommer avgöra om du kommer gå långt i den här tävlingen eller inte. För förra veckan var det ingen bra låt. Till och med jag tycker att du har valt rätt låt. Oj! Va? Vad är det med dig då? Men du, snälla, alltså, Jens, det är ju en snygg kille som står där egentligen, och det har varit stylingvecka. Man får den sans i skitcoola ut på scenen. Varför går du in i en blå jeansjacka och sen ser det ut som du är på väg till gymmet och ett löpband? Det är väl inte särskilt rock'n'roll. Kom igen. Ja, det är smaksak. Nej, ja. Du kan se mycket sexigare. Ja, jag ska öva. Jag har fått det viskat i mitt öra att det var lite problem med ljudet ut i tv-rutan, så att inte folk dömer det efter det. Det är en sak att det lär inte komma som en överraskning att jag diggar dig. För det gör jag verkligen. Du sjunger hur bra som helst, jag önskar kunna sjunga som dig. Men fan, du har en jättestor scen och leka rodeo och kasta låtsasverbalar på. Fan, gör något. Upp med ett ben kanske. Eller nej, men vad fasen. Ja, där. Kolla, redan nu. Jag hoppas det. Här satt den.